Hej och välkomna! Idag har jag med min kollega och min vän Mattias. Ja. Kul att du ville vara med! Ja, tack så mycket. Du har ju varit med om ganska ovanliga grejer. Eller du har gjort en ganska ovanlig grej som inte så många har gjort, kan man väl säga, i livet. Nej. Ja. Du har ju gjort en korsvandring i norra Sverige. Ja, stämmer. Hur kommer det sig att du började med det? Ja, alltså, jag säger så här, jag fick en kallelse av Gud. Och den kallelsen egentligen ledde fram till att jag skulle göra en korsvandring. Nu kanske jag kan berätta först vad en kallelse egentligen är. Berätta hur det På ett gick till. enkelt sätt. Jag fick nämligen göra det för mina barn hemma. För när jag kom till mina barn och sa att nu ska pappa iväg en månad och göra en korsvandring i norra Sverige. Då är det lite svårt att förstå. Men pappa, varför ska du göra det? Jo, för jag har fått en kallelse av Gud. Jag fick nämligen en kallelse när jag var ute på en bönevandring där Gud sa du ska gå från norr till söder och predika evangelium. Och då så fick jag förklara för min yngsta son, vad är en kallelse? Och då sa jag så här, jo men om du tänker så här att Gud egentligen ropar på hjälp av dig. Om Gud kallar på dig att hjälpa honom med en sak, då är du all anledning till att säga nej till den kallelsen om du vill. Eller också säger du ja till Guds kallelse och hjälper Gud med det han har kallat dig till. Häftigt. Och då fick du, hur kom du i kontakt då med, eller vad tänkte du själv när du fick den här kallelsen? Hur skulle det gå till och hur skulle det? Ja, alltså, jag var ganska nyfrälst när jag fick den här kallelsen och jag hade egentligen svårt att läsa in vad det här egentligen skulle betyda för mig. Och jag gick ganska länge och funderade på, ja men när ska det här ske? Och jag bad mycket över det. Och när jag är i bön till Gud så säger Gud, det ska ske när du fyller 40 år. Och det här var alltså året 2020, så det är inte så länge sedan nu. Det är väl 2 år sedan ungefär jag gjorde den här korsvandringen. Och jag var ju ganska vilsen i det här och jag delade det här med många kristna att jag hade fått den här kallelsen. Och de tog till sig det och de började be för det. Men det är egentligen 2019. Hösten 2019 som jag för det första får en bekräftelse på den här kallelsen. När de har en konferens i Sankta Klara kyrka och de där går ut med en vision som heter Gå för Sverige. Och det var ett initiativ som Mats Nyholm och vad heter det, Alf Lax hade tagit. Och den visionen var att de skulle gå med ett kors. Ja, de fick en vision för en stafettkorsvandring genom Sverige från Haparanda i norr till Ystad i söder. Så det var egentligen det som de gick ut med då och gjorde att de sa att vi har fått den här visionen och vi ska ha en korsvandring som ska gå genom Sverige år 2020 med start då av den 1 juni. Och du nappade på det och hängde med då? Ja, alltså när jag först fick det här, för det var nämligen så, jag hade några äldstesyskon som satt där uppe i Sankta Klara på den här konferensen. Och jag hade talat om för dem ungefär 5 år tidigare att jag hade den här kallelsen över mitt liv, att gå från norr till söder och predika evangelium. Jag visste ju inte då att det skulle kunna vara en korsvandring, det hade inte jag lagt. Så där, utan när de tog en bild med sin mobiltelefon och skickade till mig så landade liksom den här visionen som Alf och Mats hade fått. Den landade i min kallelse. Så jag kommer ihåg där att jag visade min fru den här bilden och jag hade ju talat med min fru om det här, vilket hon också då, jag vet att min fru var ganska likblek i ansiktet och förstod att det här var ju faktiskt på riktigt. Det här skulle faktiskt hända. Tyckte hon att det var lite konstigt? Ja, alltså, det tror jag hon trodde och tänkte. Och det gjorde nog jag också i början. Men jag var så trygg i min kallelse nu så att det kändes så naturligt att det här skulle ske. Ja, men du gick ju sen då på sommaren. Eller? Ja. Hur var det när du gick? Ja, så det var ju svårt. Det krävdes ju en hel del planering innan. Var ska man sova? Vad ska man äta? Hur ska man överhuvudtaget ta sig fram? I Norrland. Liksom. Det var någonting som var helt nytt för mig. Längst norrut jag hade varit i Sundsvall och det är ju typ mitten av Sverige. Så. Så du kände ju ingen där. Nej, absolut ingen alls. Jag kommer ihåg att jag hade en kontakt i början som jag tog och det var med en pastor uppe i Haparanda. I en ekumeniaförsamling där som jag kontaktade som hette Ebbe Larsson. Och jag kontaktade honom och ville få honom att spika korset till mig.
För jag hade tänkt att jag kan ju inte ta med mig korset på tåget, utan jag ville få det spikat där uppe. Och då spikade han ett kors till mig som jag skulle ha med mig på vandringen. Vad blev reaktionerna då av folk som såg dig? Jo, men alltså, jag måste säga att nästan alla reaktioner har varit positiva. Och det är ganska, alltså en del tänker så, ja men hur känns det att gå med ett kors? Men det finns kraft i korset. Det finns en enorm kraft i Kristi kors. Och jag tror att hela den auktoriteten som finns i korset följer korsvandraren när den går med korset. Så det är svårt att inte vara glad när man vandrar med ett kors. För det är ju så att vi måste ju tänka på att när Jesus bar korset så var det fram till seger. Han skulle gå mot seger. Men vi går ju med seger efter korset. Fick du mycket tillfällen att berätta vad korset Ja, är? Väldigt mycket. Väldigt mycket reaktioner. För det är klart, när man går med 3 meter långt kors så börjar människor fundera på vad är det du går med där? Och vad är det han bär på? Och varför bär du på detta? Så det blev ju att man fick förklara att jo, men jag är ute för att och sprida det glada budskapet. Och hopp och kärlek som finns under korset, så att säga. Ja. Häftigt. Var det någon som tyckte att, vad är det för en galning? Ja, alltså det är klart, ibland kan man få en kommentar, säger så, som ska du korsfästas eller så? Men då är ju det är ju enkelt att svara att det är ju redan gjort. Och vi har redan vunnit seger. Så man får ju förklara då, alltså det är alltid öppning till ett samtal att få förkunna evangeliet. Oavsett hur människor bemöter den så kan man alltid på ett eller annat sätt få ett samtal med människor. Men i större delen har det inte varit glåpord eller så som har hänt. Utan väldigt positiva reaktioner. Glada människor. Vad häftigt. Ja. Vad tror du att det betyder då för vårt land när ni har gjort det här? Alltså jag hade en bild när jag åkte upp, och den här får du väl liksom ta till er av om det är så, men jag hade en bild att det är som att man går med en plog. För att om man ska förbereda jorden för att så Guds ord, då måste man också ploga. Och jag kände att ja, men låt det här få vara den plogen som dras genom landet, att vi får liksom på något sätt dra det här korset genom landet och förbereda marken. För nu ska ju också Guds ord så ut, och det är ju församlingarna på orten som ska göra det. Så det har ju också varit viktigt att när jag har gått med korset och även de andra korsvandrarna, för jag var ju inte ensam, det var ju många som gick med korset. Vi var väl en 400 korsvandrare den sommaren. Ja, så många. Ja, det var jättemånga som gick med korset. Och jag tänkte på det att ja, men det är ju församlingar på orten, så jag hade alltid det att jag ville söka upp församlingen. Och jag vet att flera gjorde det där till, så att församlingarna medverkar ju till att föra korset genom Sverige. Hakar församlingarna på? Ja, väldigt många gjorde det. En del gånger var det kanske en enstaka från en församling som vandrade med. Andra gånger kunde det vara 20 stycken. Jag kommer aldrig glömma, vid ett tillfälle så hade jag faktiskt med mig pensionärer med rullator som gick med mig korset. Wow. Och det var en del äldre damer som också ville känna på hur det kändes att vandra med det här korset och bära det. Men går man på stora vägar eller går man på grusvägar eller? Ja, alltså man försöker ju gå där det är framkomlig väg och helst cykelbanor om det går, så att man liksom inte går mitt i trafiken. Men nu är det väldigt svårt där jag vandrade, som uppe i Haparanda och sånt, så är det ju begränsat med vägar. Det gjorde ju att man fick vara lite kreativ när man skulle ta sig fram och kolla på kartor. Jag vet att jag gick 7 kilometer i traktorspår en gång med korset. Och det var ju tungt och tufft. Mm. Men ibland var det tvunget för att man inte helt enkelt kunde gå på vägarna. Kostar det mycket att göra detta? Ja, alltså för mig kostade det ju en del. Med tanke på att jag var tvungen att förbereda mig för resan och så. Och även för att kanske kunna vara borta en hel månad och inte ha någon inkomst. För det var ju så, jag hade ju inte något jobb då jag kunde ta semester ifrån. Så, utan jag fick ju ta mina besparingar för att göra den här vandringen. Så det är klart, då kostar det. Men annars kostar det egentligen ingenting att gå med korset. Så. Mm. Men du ska ju göra en resa, eller en vandring nu i sommar också. Mm. Ja, initiativet som startade Gå för Sverige har ju tagits. Och förra året så gjorde vi en vandring från Stockholm till Oslo. Nu gick det ju inte att komma in i Norge på grund av coronapandemin, men
I år har vi faktiskt planerat, vi satt oss efter årsskiftet och planerade en vandring som ska heta Walk for Europe, där vi ska gå från Ystad nu till Paris och Eiffeltornet. Så det är nästa satsning då. Och den börjar, då är starten på nationaldagen. Den 6 juni. 6 juni, och så går ni till Malmö först. Ja. Hur många dagar är det beräknat att man ska gå där? Du menar från Ystad Ystad till till Malmö, Malmö? Ja, ja. det kommer väl ligga på en 4 dagar ungefär. Alltså den fjärde dagen går vi in i Malmö. Och sen vidare. ja, så. Men kan man haka på detta då? Ja, men det kan man göra. Det kan man göra. Man kan gå in och ta del av det här på Gå för Sveriges hemsida på Facebook. Och sen kommer det också läggas upp en sida på internet som heter Walk for Europe, där man kommer kunna ta del av all information Ja, vad och alla bra. sträckor. Så har du tid i sommar, haka på Mattias och hans vänner att gå. Du kan ju gå mellan Ystad och Malmö. Du kan vara med och be för det här arbetet. För i Skåne så behövs det ju många kristna. Det är ju inte jättemånga kristna i Skåne. Och när de får se korset, be att de får möta Jesus när de ser korset. Och att Mattias och hans team får chansen att dela evangeliet med många människor när de går den här vandringen. Och haka gärna på. Hör av dig till organisationen eller till Ystad, till någon församling i Ystad. Och så kan du vara med och gå och vara med om en fantastisk upplevelse och få berätta om Jesus för människor. Det är klart att det händer någonting i vårt land när människor går ut med ett kors. Ett stort kors som ingen kan missa. Det är klart att det gör någonting med vårt land. Och att det behövs. Och att Jesus får bli känd och att hans namn får bli liksom upphöjt och ärat och att det blir påmint om vad Jesus har gjort. Som du sa, att det behövs ju inte att någon dör igen utan att Jesus har redan dött. Ja, det är så. Nej, men vilket bra svar att komma Ja. med. Att berätta om evangeliet i de här tiderna. Och särskilt nu i de här tiderna när många har det rätt så tufft. När många är väldigt oroliga. Och tänker, vad är det vi lever för? Vad är det? Vi kämpar och sliter här liksom. Och sen så är det, dör vi. Vad är det liksom för mening med detta livet? Och att vi får komma med Jesus och berätta vad han har gjort. Och vad han kan göra. Och den frid som man kan ge i den här oroliga tiden. Där många lider och har det tufft. Jesus är ju världens hopp. Ja. Han har ju förvandlat ditt liv, han har förvandlat mitt liv. Han kan förvandla många andra människors liv också och vill förvandla många människors liv. Och han vill röra vid dina vänner, han vill röra vid dina släktingar. Och du kanske har släktingar i Skåne. Be mycket för dem. Och att det får vara liksom öppet för evangelium i Skåne. Det är dags nu att människor får möta Jesus i Skåne. Amen. Alltså, jag har mycket släkt i Skåne. Ja, du har det. Ja, all min släkt är ju i Skåne, så jag känner jättemycket för Skåne. Och jag önskar att många ska få möta Jesus där. Fantastiskt. Ja, jag hoppas att många hakar på och vill vara Ja. med. Jo, men alltså jag tror det. När vi hade det här initiativet, då var det ju så här, vi fyllde ju liksom på. Vi hade ju en lista där vi skulle fylla på. Och jag hade ju fått det som kallelse, så jag kände direkt bara, ja, men jag går en månad. Och sen bestämde jag hemma med frun att det var okej. Och hon gav mig en månad. Det var bra. Ja, men det är viktigt att frun också är med. Så hon gav mig en månad. Men sen var det ju jag som var uppskriven. Det var ju pandemi 2020. Vi måste ju komma ihåg det. Det var jättesvårt att få människor att vandra. Så vi trodde ju inte det här skulle vara möjligt att ens genomföra. Men med facit i hand så har vi 400 korsvandrare ungefär som på någon sträcka har gått med korset och hjälpt till och vandrat med korset. Och det tog sig hela vägen från Haparanda ner till Ystad. Så det är ju så att om Gud har kallat, då fyller han på. Han gör det. För Gud är god. Gud är bara god. Gud är god. Hur många gånger, eller hur länge ska du vara med den här gången? Nu blir det bara till Malmö, för sen ska jag möta Mats Nyholm där då, i Malmö, och han ska vandra sen vidare in i Danmark. Det ska vara ett svenskt team som ska gå genom Europa, eller kommer man koppla ihop Vi med? kommer koppla ihop med även församlingar ute i Europa. Det är meningen. Och vi kommer försöka ta kontakt med varje församling som vi liksom går förbi här. Och en tanke vi har också, det har varit att
när vi kommer till varje stad, lite större stad, så vill vi ta kontakt med dem som ändå på något sätt styr i staden där och med lite bestämmer om det är politiker, olika det är, borgmästare, vad de nu har. Och där vi vill tända ett ljus för staden. För vi tror ju också nu, och det här visste ju inte vi när vi satt och planerade det här, att vi lever i ett helt nytt läge i Europa. Ett väldigt oroligt läge. Och nu tror ju vi också att det här, nu kommer vi med hopp. Mm. Nu kommer korset med hopp. Mm. Alltså det, är det någonting som ger hopp till människor i mörka tider så är det ju det korset. Och evangeliet. Det är, ja, Jesus är världens ljus. Och han kommer med seger och han kommer med det som är livets hopp. Verkligen. Så att det, vi vill ju verkligen sprida den här hoppen och glädjet även i tider då kanske allt annat matas ifrån media och där vi får se och där vi berörs av. Mm. Ni som bor i Skåne, sprid detta till era vänner i församlingarna och till de andra församlingarna också på din ort. Och ta gärna kontakt så att ni kan haka på längs vägen mellan Ystad och Malmö. Och har du andra, eller du som lyssnar har vänner eller känner någon i Skåne, berätta för dem. Så att detta får bli en kanongrej. Mm. En, liksom, inte bara att Mattias kommer med korset utan att det blir en hel armé som kommer och kommer med Jesus evangelium. Det vore ju fantastiskt om det kunde bli en stor uppslutning till detta. Ja, fantastiskt om det skulle bli det. För det är ju det vi vill också. Ja, att alla kristna ska få... Och det, alltså det här är ju det här kan jag bara ge som ett vittnesbörd till er alla. Alla som egentligen har gått med korset. I somras så här gick jag i Örebrotrakten och då kontaktade en 70-årig kvinna mig. Och hon sa så här, jag är inte säker på om jag orkar ens bära det här korset. Men hon gjorde det och då hade hon en man som inte var troende. Och som hon ändå träffade då med jämna med. Och de blev desärbo och så. Men hon kontaktade mannen och han sa så här, jag ska hjälpa dig att bära korset. Så hon fick till och med hennes oförrätta man och gå med och bära Ali man så här, och liksom bära korset åt henne. Så att alltså, vi ser att det finns en enorm kraft i det här och det finns viljan så kommer det på något sätt tas fram. Ja, häftigt. Och detta är ju, det är inte en speciell kyrka, utan det är ju alla. Nej, alla är med i det här. Alla, för alla sammanhang och olika kyrkor. Så att sprid det vidare till vännerna i Skåne som kan vara med. Det vore ju roligt. Ja, verkligen. Och har ni känner ni någon utomlands som i Danmark eller Tyskland eller Holland, vad vi nu går igenom, sprid det här även där. Ja. Gör det. Sprid det till era vänner i hela Europa så att detta får bli liksom ett genombrott även i Europa. Det får hända någonting i Europa. Mm. Det behövs ju hända någonting i Europa också. Att människor får möta Jesus och att det får bli ett... Jag menar, att nu i dessa tider när alla de här flyktingarna också kommer komma. Mm. Det kommer komma många flyktingar till hela Europa. Och då behöver vi komma med hoppet också om att Jesus är världens hopp och världens ljus till alla de här flyktingarna från Ukraina. Ja, verkligen. Jag tänker att vi ska ta en stund och be för Ukraina situationen där. Det behövs, men också att det blir ett genombrott andligen. Mm. Att mitt i det här mörkret, att människor får möta Jesus. Och att vi som är kristna får vakna upp och bli generösa. Mm. Och hjälpa människor i den här krisen. Och öppna våra plånböcker och våra hem till dessa människor. Så att vi kan, men det blir vårt sätt att dela Jesu kärlek till de här människorna. Och kanske du också känner lite oro i de här tiderna när det är mycket man hör på nyheterna och man matas med mycket elände och död och tragedier och det är ganska jobbigt att ta in allting. Men jag vill bara uppmuntra dig till att glöm inte att Jesus är densamma, hans ord är densamma, hans löften gäller. Även om det stormar runt omkring oss, även om det nu är krig, så är Jesu ord samma och Bibeln är densamma. Och han vill komma med sin frid, han vill komma med sin närvaro, han vill komma med sin glädje. Han vill komma med sina under och tecken i den här situationen. Så ha din glädje hos Jesus. Glöm inte att ta tid för Jesus och sök honom. Och sätt på någon lovsångsskiva. Och bara upphöj honom så att du ser liksom på hur stor vem Gud är. Vad Gud kan göra. Inte bara på omständigheterna utan se liksom, rikta blicken uppåt och se
Vi har en stor Gud. Vi har en mäktig Gud. Han kan göra under. Han kan ändra på allting. Då får du ett lugn och en frid och en trygghet och en glädje som du kan vara med också och förmedla vidare till andra som saknar hopp och som saknar glädje. Så mata dig inte heller för mycket med allt det här negativa. Tittar du mycket på nyheterna, mata dig inte för mycket med bilderna. Utan det räcker med att du hör lite varje dag vad som har hänt, men inte för mycket, utan att mata dig istället med vad Guds ord säger, vem Jesus är och vad han kan förändra. Nu ska vi ta och be för situationen i Ukraina. Och be för vårt land också, att vi får göra nya möten med Jesus. Att vi får bli förvandlade också. Jesus, nu vill jag bara lyfta upp situationen i Ukraina. Herre, tack att du känner alla människor som är drabbade. Tack att du vet precis vad var och en går igenom just nu, Herre. Du vet precis vilka som sörjer, vilka som har sett fruktansvärda saker hända framför ögonen på dem. Vilka som har tagit avsked av sina föräldrar kanske, eller syskon, eller sin man. Och det är så trauma, Herre, för dem. Herre, jag ber att du bara ska omsluta dem allihopa, Herre. Att de ska få bra kontakter dit de åker. Att de ska få hjälp, Herre. Att de ska få mat, att du ska beskydda dem på resorna. Att de ska få medicin, att de ska få det de behöver, Herre, husrum, Herre, och ett lugn och ett trygghet. Och Herre, jag ber att vi som är kristna, att vi ska öppna våra hjärtan och ta hand om människor som vi får kontakt med. Att vi hjälper människor med våra ägodelar och våra pengar. Att vi är generösa. Herre, jag ber att du ska göra under i den här situationen, Herre. Jag ber för alla som är mitt i kriget, Herre, och som kämpar, Herre. Jag ber om kraft och styrka, Herre. Och jag ber framför allt också att kriget ska ta slut. Jag ber att kriget ska ta slut. Amen. I Jesu namn så ber jag att det här kriget ska sluta. Och jag ber för Putin, Herre. Jag ber att du ska avsätta honom, Herre. Låt han få bara sluta, Herre. Låt han inte hålla på så här längre, Herre. Jag bara ber att han ska få avsluta, Herre. Och att det ska bli ett slut på detta kriget, Herre. Jag ber för dem i Ryssland också, Herre. Jag ber att du ska möta med dem i Ryssland också. Du ser alla ryssar som har det så kämpigt och tufft nu, Herre. Herre, kom och uppmuntra dem. Herre, tack för alla kristna som finns i Ryssland, Herre. Jag ber att du ska använda dem, Herre. Och att de ska få kraft och styrka från dig. Och kan förmedla hopp till de andra vännerna som de har, Herre. Herre, jag tackar dig, Herre, för ditt blodsbeskydd. Herre, jag ber, Herre, blodsbeskydd över hela landet i Ukraina, Herre. Tack, Jesus. Jag tackar dig för alla som är där och jobbar. Och som hjälper till, alla hjälporganisationer. Jag tackar dig för att du ger dem kraft varje dag, Herre. Jag tackar dig för att du förser med det de behöver, Herre. Jag ber om dina under och tecken, Herre, mitt i alltihopa. Jag ber om helande. Jag ber om läkedom, Herre. Jag tackar dig, Gud, Herre. Jag ber för Sebastian Staxet som är mitt i alltihopa och jobbar, Herre. Jag tackar dig för att du beskyddar honom. Och jag tackar dig för alla hans medarbetare som han har, Herre. Jag tackar dig för Human Bridge som är där och skickar dit sjukvårdsmaterial, Herre. Jag tackar dig, Herre, för att du låter dig komma in ännu mer material, Herre. Som de kan få hjälp, Herre. Herre, du är så mäktig att göra under mitt bland oss. Mitt i den här situationen, Herre. Tack för att ditt ord håller, dina löften håller. Tack att du är Herren, vår heder som beskyddar oss och leder oss på den rätta vägen, Herre. Om vi än vandrar dödsskuggans dag så blir vi inte frukta något ont. Utan du är med oss, din käpp och stav tröstar oss. Och godhet och nåd ska följa oss i alla våra livsdagar. Jag tackar dig, Jesus, för det. Herre, du är så underbar. Jag tackar dig för att du uppmuntrar alla lyssnare också här nu den här eftermiddagen. Herre, du vet vad var och en behöver som lyssnar på det här programmet. Herre, jag ber för var och en, Jesus. Amen. Vill du be med Mattias med? Ja, tack för det. Ja, tack Jesus att vi får mötas här idag här och samtala om det som kanske oroar oss här. Men du är ju fridsförste. Det är ju ditt namn, fridsförste, Herre. Och vi tackar dig för att om det här korset får betyda någonting nu, Herre, som ska föras ut i Europa, så får det betyda för det första hopp och glädje till människor, Herre, i en situation då kanske allt annat vill försöka skingra den glädjen som vi vill gå ut med, Herre. Men vi vill gå ut med det glada budskapet, evangelium till alla människor, Herre. Låt det här få bli en hopp för alla människor som vi stöter på där ute när vi har den här korsvandringen. Och framförallt så ber jag för alla som saknar den glädjen nu. Att du ska fylla dem med den glädjen igen, Herre. Att tacka och prisa Jesus. I Jesu namn. Amen. Mm.
Tack. Vad heter organisationen som jag kan gå in på och titta? Walk for Europe. Walk for Europe. Glöm inte att gå in på den sidan. Och tack för att du har lyssnat. Och jag önskar dig Guds välsignelse. Och ha en bra dag.